Kristin Kaspersen ger svar på tal, efter tittarkritiken, kommer störa sig. Förra veckan tog Erik Saade över Kristin Kaspersens roll som programledare i Let's Dance och blev mycket uppskattad av tittarna. Denna vecka har en annan historisk ändring skett i programmet. Nu sätter Kristin ner foten efter kritiken. Vi har kommit halvvägs in i årets säsong av Let's Dance och det har varit en händelserik säsong sedan start. Det började med att programledaren Petra Mede, 53, tvingades hoppa av sitt uppdrag bara dagar innan säsongspremiären. Detta till följd av ryggproblem som hon tampats med under en längre tid. Istället blev det kollegan Kristin Kaspersen, 53, som fick ta Petras plats bredvid David Lindgren, 40, på dansgolvet. På grund av kort varsel var det omöjligt för Kristin att ställa in alla sina planerade uppdrag under våren och förra lördagen kunde hon inte medverka under Let's Dance-sändningen. Som Kristins vikarie tog förra årets vinnare, Erik Saade, över stafettpinnen för kvällen. Erik Saades succé som programledare. Programmet blev enligt tittarna otroligt lyckat och på sociala medier rasslade kommentarerna in och det var flera som delade med sig av sina åsikter efter Eriks programledardebut i Let's Dance. Men hennes comeback kommer med största sannolikhet överskuggas av något helt annat bindestreck minus det sker nämligen något historiskt i Let's Dance. Veckans utmaning var nämligen att deltagarna fick byta danspartners och kändisarna har hela veckan fått pröva att bli guidade av ett nytt dansproffs. Detta beslut har givetvis väckt reaktioner i sociala medier. På TV4s Instagram och Facebook är kommentarerna från tittarna delade, somliga ser fram emot det nya draget, medan många också uttrycker sin besvikelse och är kritiska. Det är inte ovanligt att missnöjda tittare tar till sociala medier för att uttrycka sina åsikter. När sajten Nöjeslivet frågade Kristin hur hon ställde sig till detta svarade hon: "Man kan aldrig tillfredsställa alla. Det är alltid någon som kommer störa sig på att jag inte är Petra eller att jag gör någonting. Det får de göra. Man kan bara utgå från sig själv och förhoppningsvis att man når ut till den större massan." Hon uppmanar även alla tittare som hör av sig med kritik i sociala medier, att inte vara elaka trots att man har skilda åsikter om saker. "Sen tycker jag att det här är ett underhållningsprogram. Vi gör det här för att underhålla människor hemma, Benis.
Vi lever i en värld som är rätt stökig just nu. Vi behöver inte mer stökigheter. Man kan föra fram sina åsikter varsamt, säger Kristin till